I experiment nummer två har vi sett hur vi kan styra de här typen av display så att vi kan faktiskt lägga ut en synlig siffra och tända motsvarande lysdioder i en av de här decimalerna åt gången. Och sen kunde jag flytta om den positiva anslutningen från decimal till decimal för hand och på så sätt visa siffror på alla fyra decimaler. Det är förstås ingenting som görs i verkligheten. I verkligheten är det så att det är portpinnar som styr vad som händer här. Och för att göra det här nu så ansluter jag faktiskt enligt schemat från instruktionerna den första siffran, som var den där, till PB0. B1 tar jag till den andra. B2 till den tredje. Och B4 är B3, förlåt. B0, B1, B2, B3 till den första, andra, tredje och fjärde anslutningen. Sådär. Återigen så lyser det redan eftersom uppenbarligen så kommer det ut motsvarande etta från B0 igen. Nu struntar vi in, vi kommer överskriva det direkt nu i koden. Så vi tittar hur vi gör. Vi går tillbaka till vår kod här. Och nu är det så att vi måste kontrollera både pinnar från DDRD, alltså från port D, men också från port B. Och där vill vi ha set B0, B1, B2 och B3 som utgång. Och det gör vi med DDRB lika med 0B. De översta fyra behöver vi inte bry oss om. De har vi inte anslutit någonting. Det är de här som ligger här. Och så ska vi ha fyra ettor för motsvarande B3, B2, B1 och B0. Så nu är de utgångar. Och nu vill vi sätta ut en etta på en godtycklig av dem. Och det kan vi faktiskt göra så här. Vi kan ha en variabel som en global variabel som vi sätter till ett visst värde. Så jag kallar det för uint 8 type, en 8-bits variabel digit. Och vi börjar med att vi vill ha någonting på ettan. Det betyder på den här displayen längst till höger. Nej, längst till vänster blir det, för det här är vår 0-bit. Den orangea ledningen här markerar ju nollan här. Så vi kommer sätta ut den där. Och sen säger jag helt enkelt att port B ska bli den här variabeln digit. Och så lägger jag ut en 4 som vi hade tidigare på port D. Och sen räknar jag upp våran digit. Så en etta markerar den första. Den nästa är 2, den nästa är 4 och den sista är 8. För det är ju vår binära bitar är värda. Så vi har 1, 2, 4, 8. Och det kan vi alltså göra genom att bara multiplicera med 2. Digit är lika med digit gånger 2. Så går vi till en position längre till höger. Är det för odidaktiskt? Det är det säkert. Så istället skriver vi det som if-satser. If. Om digit är lika med 1. Då ser vi till att digit för nästa genomgång blir 2. För att tända den nästa lysdioden. Else.
if, här skriver jag så här. If digit är redan 2, det betyder om vi nu visar den andra biten, då ska vi gå till den tredje. Och det betyder att digit ska vara 4. Om inte heller det är sant, men om digit är redan 4, då ska vi ha en 8 här. Och om det är redan en 8 eller någonting annat, eftersom vi har tappat bort oss någonstans, då ska vi börja om på den första siffran. Och så väntar vi som vanligt, ups, delay, låt oss säga 500 millisekunder innan vi lämnar loopen. Så om jag zoomar out ett steg så kan vi se hela vår kod. Och då har vi alltså, om digit just nu är 1, då tar vi 2 som skulle vara nästa decimal. Om det är 2 redan, då går vi till 4. Om det är 4 så går vi till 8. Och om det är inget av de här som är sant så går vi tillbaka till 1. Och vi ser om det funkar om vi kompilerar vår kod här nu. Kompileringen skedde bra. Och det ni inte ser, fast jag ser, är faktiskt att vi nu har en 4 på första, andra, tredje, första, andra, tredje, fjärde platsen. Så det visas bara en 4 åt gången, men vi visar en 4 på alla platser. En 4 på alla platser är kanske lite, ja, inte så smart. Så låt oss istället försöka visa andra siffror på de andra platserna. Så jag tar en Ctrl-C här. Om vi kommer till digit nummer 2, då vill jag visa ett annat tal. Och vilket tal vill jag då visa? Låt oss säga att jag vill räkna ner. Då vill jag ha en 3. Vad är en 3 i vårt talsystem? 3, vi måste tända på första, andra, tredje och fjärde. Inte den femte. Men den sjätte, nej den sjätte inte heller, förlåt, också en nolla. Men den sjunde, vi vill ha en där i mitten, men vi vill inte, behöver inte tända punkten. Så det här är nummer 3. Just det, ni såg inte. Där har vi mina funderingar. Om vi vill se, eller visa en 2 istället. Hur ska den se ut? För en 2 så ska A vara på, B ska vara på, C inte, D ja, E ja, F nej, G i mitten, ja, ingen decimalpunkt. Och till slut så tar vi 1. Och 1, då har vi nolla på A-positionen, en 1 på B och C och resten är nollor. Så det är de här binära talen nu som jag ska lägga till i vår kod. Och det gör vi. Vi börjar med den ljusblåa här. Så för digit 2 så vill vi ha 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1. Sen vill vi ha 0B, den pinka koden där, 01, 01, 1, 0, 1, 1. Och vi ska inte glömma att vi måste
invertera alla våra bitar mot vad jag skrev på pappret. Och sen har vi port D lika med 0B. Den orangea koden här nere är 00000000050110. Semikolon. Och när vi kommer tillbaka till första, då vill vi förstås ha tillbaka vår 4. Så koduppladdningen är på gång. 3, 2, 1, 4. Det är ungefär som jag tänkt, men ja, just ja. Just ja. Varför blev det så? Jag tänkte en 4 på första positionen, inte på sista positionen. Men saken är ju faktiskt så att vi skriver ut det vi vill visa först här uppe och sen ändrar vi. Så om vi flyttar den här Ctrl-X efter vi har bestämt oss på vilken siffra vi vill visa någonting eller på vilken position vi vill visa någonting, då stämmer det med den tänkta sekvensen. Så först i de här if-satserna så bestämmer vi oss vad som ska hamna på vilken position och sen skriver vi ut det på motsvarande position 4, 3, 2, 1. Ni såg kanske att det var lite fel där i början, men det är på grund av att initialiseringen funkar inte helt perfekt vid första genomgången här. Så, det ser inte ut som ett stadigt display, men vad händer om vi istället för 500 millisekunder bara väntar 20 millisekunder mellan våra steg? Det betyder om vi gör det här mycket, mycket snabbare. Och nu har vi den där effekten att det är en överlagring av kamerans slutartid och det som visas på displayen. Så jag försöker en annan delay. Jag försöker 5 millisekunder. Och med ögat ser det helt stadigt ut just nu. För kameran har vi fortfarande ett litet flimmer där som är på grund, som sagt, av slutartiden hos kameran. Men exakt så funkar alltså de här displayerna. Det visas bara en siffra åt gången i verkligheten.